Jaha, är det nu man skulle köra vänster alltså? Vänster, vänster. Oj, så långt. Okej, ja. Måste man varma ner lite här bara först. Fan vad min puls går upp när jag blir lite nervös. Det är inget bra. Ja, det, du räddar mig. Jag försöker rädda dig. Okej. Fan! Åh, fy fan!